Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Den här veckan på kanalen så har vi hudvårdsvecka och det betyder att i 7 dagar så lägger jag ut 7 stycken hudvårdsvideor där vi pratar om någonting som har med hudvård att göra. Idag tänkte jag att jag skulle göra en spin på förra årets hudvård för nybörjare. Idag ska jag hjälpa er att bygga upp er hudvårdsrutin. Jag kommer inte prata speciellt mycket om hudtyper eller specifika produkter, utan jag kommer prata om stegen i sig och varför stegen är viktiga. Notera att jag inte är utbildad hudterapeut eller någonting annat. Däremot så är jag arbetande och certifierad makeupartist, så jag jobbar väldigt mycket med produkter och folks ansikten och ser hur folk, alltså hur det jobbar med huden. Och jag är stort fan av hudvård, jag tycker att det är skitroligt och det är verkligen utav mina största hobbies då. Så, när det är klart, vi ska alltså prata om hur vi bygger en hudvårdsrutin. Jag gjorde som sagt en sån här för 1 år sedan där vi pratade om hudvård för nybörjare som var jättepositivt, men vi har dubblat i prenumeranter sedan dess och jag tänker att det är lika bra att slänga in en sån här liknande video i den här videon, eller ja, i den här veckan helt enkelt. Så jag tänker helt enkelt att vi kör igång. Jag vill också säga det att om man inte har någon typ av hudvårdsrutin överhuvudtaget, bara jag tvättar mitt ansikte med tvål, smörjer mig inte alls, då kanske förra årets hudvård för nybörjare är bättre att börja med. Jag kommer gå igenom saker väldigt väldigt noga här, men det är ändå kanske bättre att börja där. Jag gjorde min hudvårdsrutin precis innan det här för att filma lite steg till er så ni har någonting att titta på här när jag snackar. Men jag tänker helt enkelt att vi kör igång. Det första steget i allas hudvårdsrutiner är rengöring. Och rengöring är det steget som rengör huden från smuts, oljor, smink givetvis och andra saker som ligger uppe på huden. Och det är för att vår hud ska må bra och inte klogga eller få finnar, akne etc. Och det finns väldigt mycket olika typer av rengöringar. Det finns sådana som löddrar, det finns mjölkrengöringar, det finns, alltså det finns så mycket typer av olika rengöringar. Och här är det väldigt väldigt viktigt att hitta en rengöring. Jag har ett litet hårstrå här. Det är väldigt väldigt viktigt att hitta en rengöring som passar just din hudtyp. Är du torrare, använd gärna en rengöring som är mer oljig eller fetare eller som inte löddrar så mycket. Det finns i massa olika varianter. Vad är det som sitter här? Som finns i massa olika varianter. Är man mer olje så kanske du inte fortfarande ska ha någonting som löddrar, men du kanske vill ha någonting som känns mer djuprengörande. Det finns massa olika sätt, här kommer du också få massor utav olika åsikter beroende på vilken alltså hudtyp folk har som använder dem etc. Men på morgonen, tvätta ansiktet med tvål och vatten, alltså en ansiktstvål eller mjölk eller vad du nu har bestämt dig för. Och sedan klappa ansiktet torr. Om du är på kvällarna, använd en tvåstegsrengöring. Det tror jag är det som kommer göra absolut mest skillnad i era hudvårdsrutiner. Det är att ett, om du använder smink då eller solskydd och så, vilket ni absolut borde göra, att använda en oljebaserad rengöring som löser upp allt det här. Solskydd, smink, vattenfast smink, allting som kan sitta på huden. Tvätta bort det och sedan gå in med själva en rengöring som rengör din hud så att din hud mår bra. Det är mitt tips kvällstid. Steg nummer 2 som man absolut inte gör varje dag men som ligger i det här steget, och det är exfoliering. Jag har inte exfolierat idag så jag har inget litet klipp här, och det är helt enkelt för att det är inte min exfolieringsdag idag och jag ville inte göra det bara för filmens skull, för att det har blivit mycket hudvård den här veckan nu med filmandet och det är lite obalans. Men exfoliering är alltså en produkt som tar bort döda hudceller och helt enkelt pilar huden eller skrubbar huden om man nu vill det. Och det är ett steg som är absolut nödvändigt tycker jag. Det är för att ta bort döda hudceller etc. som ligger uppe på din hud så att krämer, serum etc. kan sjunka ner, är jätteviktigt. Det är också ett av de vanligaste felen folk gör när de tycker så här: åh, sminket sitter fult runt näsan, runt munnen etc. Då är det ofta att man har en uppbyggnad av döda hudceller eller torr hud som man behöver exfoliera bort. Och det finns olika typer att exfoliera. Det finns snällare exfolieringar som man kan använda mer eller mindre nästan varje dag. Sen finns det starkare exfolieringar som du använder 1, 2 eller 3 gånger i veckan. Allt handlar väldigt mycket om hur din hudtyp är och hur hård hud du har, eller hård kanske är fel ord, men hur tålig hud du har. Det finns också syror och sånt som man kan pluppa in i, och jag kommer inte prata direkt om syror tyvärr för att jag vill inte rekommendera någonting. Syror är saker som kan skada din hud och oavsett vad folk säger så är det väldigt enkelt att det händer. Man kan rubba hudbarriären och verkligen
fucka upp huden på riktigt om man gör fel. Men syror som glycolic acid, lactic acid, salicylic acid etc. är exfolierande. Det är det som gör mot huden. Jag kan också säga att retinol är inte en exfolierande produkt, men den har exfolierande effekter. Alltså man blir exfolierad av att använda retinol, men det är inte till för att exfoliera, om ni förstår. Och det finns väldigt mycket så se till att ni håller koll på vad ni använder. Men som sagt, exfoliering är jätteviktigt för att smink och hud, alltså smink ska sitta bra och huden ska må bra. Att den fräscha, fina, nya huden helt enkelt får den uppmärksamhet som den förtjänar. Nästa steg är ansiktsvatten eller toner. Och det är egentligen ett vatten. Blanda inte ihop det här med micellärvatten. Väldigt, väldigt viktigt. Ett micellärvatten är egentligen vatten med tvål i. Medan en toner eller ett ansiktsvatten är ett vatten som är gjort för att ligga kvar på huden. Det är alltså ingenting man tvättar bort, utan man lägger det på huden. Jag gillar att använda en sån här som jag gör i lilla klippet här. En Pixie Glow Tonic. Det är med en exfoliering i sig. Tänk på det. Glow Tonicen är en exfolierande produkt. Och det är 5% glycolic acid som är då... som då är exfolierande. Och just glycolic acid funkar inte för alla. Man måste experimentera lite och se vad din hud tycker om. Det är därför jag tycker det är så viktigt att ni vet vad de olika exfolieringarna gör. Annars kan det faktiskt bli värre än vad det var innan. Men ansiktsvatten alltså, balansera huden, pH-balansera huden, kan tillföra någonting annat då. Som i det här fallet som jag gillar, exfoliera. Eller så finns det lugnande eller återfuktande toners. Och det här är verkligen en havsdelare. Vissa tycker att toners är jätteonödigt och jag älskar toner. Nästa steg är såklart serum. Och serum finns i massa steg. Jag pratar om det här lite mer i hudvårdsmisstag också. Det här med och i min egen hudvårdsrutin för den delen. Där pratar jag om det ännu mer med sheet mask och serum, att det är lite kaka på kaka. Vill man använda en sheet mask så är det sheet mask. Ett serum, du kan använda alltså ett annat typ av serum och en fuktmask till exempel. Men det blir kaka på kaka att köra en fuktmask och ett fuktserum. Men det är i det här steget och det är inte viktigt vilken som kommer först. Det viktigaste är när man har aktiva produkter. Alltså aktiva serum, syror etc. så ska det ligga närmast huden. Annars kan man alltid tänka, om man tycker att det är svårt, att den lättaste produkten, tunnaste produkten, ska ligga i närmast huden. Och sen blir tjockare och tjockare och tjockare. Och det kommer ni snart märka med resten av mina steg. Så här kommer alltså serum, och det finns massor av olika serum. Det finns fuktserum, det finns också exfolierande serum, det finns akneserum, det finns så mycket serum. Och det finns definitivt någonting för dig. Jag gillar ett fuktserum, jag tycker att ett fuktserum funkar för de flesta. Vill man också jobba mot någonting så kan man ju också använda anti-aging serum och retinoler och sånt här i det här steget liksom. Och då är det viktigt att man gör research. Vad vill du att det ska göra? Hur hittar jag det? Hur fasar jag in saker? Allting går inte att smacka på ansiktet och bara boom, nu är jag fin i huden. Det blir oftast bara värre. Så se till att hitta någonting som funkar för dig och ger de resultat som du vill ha. Läs på lite, släng inte pengarna i sjön på produkter som kanske inte funkar för dig. Det tycker jag är ett bra tips. Sedan efter serum så kommer någon typ av kräm. Beroende på om det är dag eller natt så använder jag lite olika saker. I det här lilla klippet, nu är det ju dag, så använder jag min dagkräm. Och jag använder en favorit just nu som alldeles strax är slut. Det är därför jag pillar med fingret i burken. Jag vet inte om ni ser det klippet, men det gör jag. Och det är för att den är slut om typ 2 eller 3 dagar. Vilket I am so sad, för det är en helt fantastisk dagkräm ifrån Estée Lauder. Men spelar ingen roll, det var inte det vi skulle prata om. Dagkräm eller nattkräm om det är kvällstid. Eller nattmask etc. Jag har en video om nattmask, varför jag tycker om det alldeles här innan. Men att använda dagkräm etc. för att ge fukt, återfukta huden verkligen så mycket, bygga upp huden, ge den en skydd. Jag tror att vi allihopa vet att vi behöver återfukta huden, och det gör vi gärna. Där finns det också jättemycket olika. Det finns gel moisturizers som är mer lätta på huden, som kanske inte tynger ner en aknebenägen eller en väldigt oljig hud, men ändå ger väldigt mycket fukt. För det är väldigt viktigt att återfukta huden även om du är oljig. Sen finns det fetare dagkrämer som jag själv tycker om. Det får gärna ligga lite som en yta, och det får gärna vara lite oljigt. I do not mind. Och det gillar min hudtyp väldigt väldigt mycket. Och det är den här, den är lite fetare. Inte oljen nödvändigtvis, men fetare. Jag höll på att smita förbi ett steg. Innan dagkräm lägger jag det här vanligtvis. Det spelar egentligen ingen roll. Innan dagkräm, efter dagkräm, det spelar ingen roll. Men
Jag använder också relativt ofta en ögonkräm. Och ögonkräm är någonting som jag bara använder i stort sett morgontid. Det är därför ni kanske inte super super ofta ser mig använda det till exempel i mina Instagram hudvårds såna här snuttar. För att det är oftast på kvällarna som jag sminkar av det, eftersom jag vill sminka av mig, så du vet, göra hela den grejen. Och ögonkräm, anledningen till att jag inte använder det kvällstid, det är för att jag tycker att mina ögon blir mer puffiga när jag gör det på kvällen då, när jag vaknar sen på morgonen, än om jag låter bli. Så spelar det ingen roll att jag känner mig mer återfuktad, utan då känner jag mig puffigare och det blir ändå inget bra. Det känns som att jag så här. Och det känns inte alltid bra, så jag lägger oftast ögonkräm på morgonen för att förbereda inför till exempel smink. Och jag lägger det helt enkelt runt ögat. Ni ser ju här i lilla klippet att jag lägger det runt ögat. Jag försöker att inte dra så mycket, men det blir, jag vet inte, jag försöker att dutta in alla mina produkter, men ibland blir det inte alltid så. Det viktiga tycker jag är att man alltid är väldigt väldigt försiktig. Och det är specifikt runt ögonområdet, så är det jätteviktigt att vara försiktig med området, för att vi inte ska bli mer rynkiga när vi blir äldre. Efter dagkräm, då hoppar vi direkt till någonting som inte alla kommer tycka om, och det är en olja. Jag använder just nu en nyponrosolja, eller en rosehip oil. Jag tror att det är nyponrosolja. Rosehip oil. Ja, det heter i alla fall rosehip oil. Och jag använder från olika märken. Just nu använder jag en från Good Molecules, bara för att jag fick den hemskickad för ett tag sedan. Och det är en jättehärlig olja tycker jag, som funkar jättebra mot min hud. Olja är inte för alla, och speciellt inte alla oljor för alla. Det oljor gör i hudvårdsrutinen är att låsa in allting. Jag tycker också att det mjukgör min hud väldigt väldigt bra. Jag känner mig mjukare och mer följsam, inte mer återfuktad eller så, för det gör den inte. Men jag tycker att min hud är mer följsam och den är smidigare och mjukare. Och framförallt så tycker jag att den låser in all fukt, så att när jag har lagt allt där fukt, vad heter det, fuktserum kanske, fuktkräm och allting, så lägger sig oljan lite som ett lock. Inte ett lock som kloggar igen huden nödvändigtvis, utan ett lock så att allt det goda som jag har lagt på huden innan ligger kvar där i. Efter oljan, då låter jag alltid oljan sjunka in lite. Jag tar inte heller jättemycket olja just dagtid. Jag tar alltid lite lite grann. Jag har bara tagit några droppar idag. Och det är i alla fall för att solskyddet ska sjunka ner. Och det sista i alla hudvårdsrutiner som alla människor måste ha är solskydd. Jag tycker att det är super super viktigt. Jag kommer, som det verkar nu, göra en specifik video om just solskydd och varför det är så viktigt och sådär. Men det viktigaste är att man tar en tillräckligt stor mängd. SPF i produkter räcker inte. I din primer, i din foundation etc. Det är ett fint tillägg tycker jag, men det räcker inte. Utan man måste ha, som ni ser här i mitt lilla klipp, ganska mycket produkt för att täcka hela ansiktet, för att man ska få ett fullbordigt skydd. Och det är jätte jätteviktigt. Jag använder en SPF just nu från Shiseido, som har varit min favorit i flera år. Riktigt riktigt bra solskydd. Och lämnar min torra hud, eller normala hud med nu då, väldigt väldigt fin, och inte oljig. Ni ser här, nu har det kanske gått ungefär 40 minuter sedan jag, vad heter det, smörjde in i mig. Och jag är glansig, men jag har också en olja under. Men jag är absolut inte, jag ser inte ut som en greaseball, det tycker i alla fall inte jag. Så jag tycker jättemycket om det här. Men det viktigaste är mängden och att du faktiskt gör det. Solskydden är det i din hudvårdsrutin som gör allra mest av alla steg du kan tänka dig inom hudvårdssnurren. Och där egentligen har du en hudvårdsrutin. Så att, ska vi gå igenom det igen. Börja med att rengöra ansiktet alltid, vad du än gör, hur mycket smink du än har, hur lite smink du än har. Rengöra ansiktet, exfoliera de dagarna eller när du behöver det. Ha det gärna på rutin. Jag brukar bestämma dagar, i mitt fall så brukar jag göra tisdag, fredag. Där har jag stående dagar liksom, det jag brukar exfoliera. Sedan är det ansiktsvatten, återställa balansen i huden. Sedan är det serum, let's get them serum djupt in så att det kommer ner och götta sig. Sedan är det dagkräm och ögonkräm, olja och solskydd. Och det är egentligen it. Alltså det är inte svårare än så. Jag tycker att det är viktigt att man har en hudvårdsrutin. Jag tycker också att det är väldigt viktigt att man följer den. Det är bättre att ha en mindre hudvårdsrutin som du alltid gör, än att ha en alldeles för stor som du bara gör några gånger i veckan. Det är verkligen ett bra motto. Orkar du, om du bara tittar på den här listan och bara, alltså jag kan inte göra allt det här, då tycker jag rengöring, dagkräm, solskydd. Ja. Om du, exfoliering kanske, okej. Okej, rengöring, exfoliering, dagkräm, solskydd. Det är de viktigaste grejerna. Om du absolut inte vill ha allting, men jag tycker ändå att det är relativt små, alltså det
Det är många produkter, ja, men det är relativt enkla grejer. Det går ganska fort att göra. Och jag tycker att ska man ändå göra lite så kan man ju lika bra göra lite till. Hoppas att ni har lärt er någonting, hoppas att ni tyckte att den här videon var rolig. Det kommer som sagt fler videor den här hudvårdsveckan, håll ut! Ha en fantastisk dag, ha gärna en härlig dialog nere i kommentarsfältet. Jag kommer svara, ni svarar varandra, vi hjälper varandra att hitta en fantastisk hudvård. Glöm nu inte solskyddet i det här fantastiska vädret och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!